5, 4, 3, 2, 1. Kör! Start 40, vänster 3 plus 40. Höger 2 till vänster 2 över krön 30. Höger 2 till vänster 2 över krön 30. Håll vänster över krön 40. Håll vänster över krön 40. Höger 3 över krön 40. Pass, höger 2 minus över krön till vänster 2. Vänster 3 minus över krön 40. Till vänster 3 minus över krön 40. Vänster 3 över krön till höger 2 till pass. Vänster 4 minus över krön nyper 2. Höger 2 till pass. Vänster 4 minus över krön nyper 2. 30. Höger 4 sen nyper 2. 30, höger 4 till vänster 3 minus över krön 40. Vänster 3 minus över krön 40, vänster 2 plus till höger 3 minus, öppna över långt krön 80. Höger 3 minus, öppna över långt krön 80. Vänster 5 plus, sten inne till höger 2 plus i vägskäl. Vänster 5 plus, sten inne till höger 2 plus i vägskäl 30. Höger 2 plus i vägskäl 30. Vänster 4 minus över litet krön 40. Höger 4 minus till vänster 3 minus över lyft ner 30. Pass, höger 2 minus, halvlång lång, sten inne 40. Förlåt, krön i vänster 3 minus, halvlång, nyper 2 minus, nyper 2 minus, 3 minus, halvlång, nyper 2 minus 30. Höger 4 över litet krön 40. Höger 4 över litet krön 40, vänster 5 minus över sprätt till vänster 3, 40. Till vänster 3, 40. Höger 2 minus, öppna över krön, lucka i vänster 3. Lucka i vänster 3, 40. Krön i höger 3 minus 50. Krön i höger 3 minus 50. Vänster 3 plus över krön 40. Höger 4 minus över krön till vänster 4 plus 30. Höger 3 minus 40. Höger 3 minus 40. Vänster 3 halvlång över krön omgående. Varning, hinder, håll höger. Vänster 3 halvlång över krön omgående, hinder, håll höger. 40, pass, höger 4 minus, nyper 2 plus över lyft, hinder inne och sten ytter. 80, vänster 4 plus 40. Höger 4 minus 30. Vänster 4 över litet krön 40. Krön i vänster 3 minus 50. Krön i vänster 3 minus 50. Höger 5 minus, öppna över krön 40. Vänster 4 över sprätt till lyft 30, pass. Höger 2 plus över krön till lyft 30, pass. Höger 2 plus över krön 30. Vänster 2 plus över lyft, sten inne till långt krön 20. Höger 2 plus halvlång, öppna över långt krön. I vänster 4 över krön, sten inne 40. I vänster 4 över krön, sten inne 40. Vänster 4 igen, sen 30. Vänster 4 plus halvlång över långt krön 40. Höger 3 över litet krön 80. Krön 40 sen, höger 3 över litet krön 80. Krön 40, pass, osynlig vänster 2 till höger 4 plus över krön 80 till vänster 2 till höger 4 plus över krön. Bara håll på höger 4 plus 80. Håll vänster 4 över litet krön halvlång 40. Vänster 4 över litet krön halvlång 40. Höger 3 över krön. I vänster 4 plus över krön håll. I vänster 4 plus över krön håll sen. Höger 3 plus. Höger 4 30. Vänster 3 minus. I höger 3 plus över krön ner till vänster 3 halvlång. Öppnar vi litet krön 40. Krön 40. Vänster 2 i vägskäl asfalt sen. Vänster 2 krön 40. Vänster 2 i vägskäl asfalt till höger 3 plus till vänster 4 över krön pass, höger 4 upp, plus öppna till krön omgående öppen vänster 1, omgående öppen vänster 1 här nu, här nu, här nu, här nu, här nu, bra 60, höger 5 minus 40, vänster 3 minus nyper 2, 50, vänster 3 minus nyper 2, 50, höger 2 30 grus, 200, höger 2 30 grus, sen 200, höger 2 30 i grus 200. Vad står på? Grus här nu, ja. Krön 40, höger 4 minus, halvlång 50. Krön 40, höger 4 minus, halvlång 50. Vänster 3 minus, halvlång 120. Bra, bara håll. Vänster 3 minus, halvlång 120. Vad står på? Bra. Höger 3 plus över krön 50, vänster 4 halvlång över krön 40. Höger 3 plus över krön 50, vänster 4 halvlång över krön 40. Höger 4 minus över krön 50 sen. Höger 4 minus över krön 50, vänster 4 över litet krön 60. Vänster 4 över litet krön 60, höger 4 över krön 80 sen. Höger 4 över krön 80. Höger 4 minus halvlång till pass krön i vänster 2. Höger 4 minus halvlång till pass krön i vänster 2. Krön i vänster 2 här nu. 40. Höger 3 plus ner 60. Höger 3 minus sen 80. Höger 3 plus ner 60. Höger 3 minus 80.
Vänster 4 plus håll 60 sen. Vänster 4 plus håll 60. Höger 3 plus 150. Höger 3 plus 150. Bra. Pass vänster 4 plus över krön nype 2. Lucka 100. Vänster 4 plus över krön nype 2. Lucka 100. Ja. Nype 2 här nu. Bra. Vänster 4 över krön 50. Krön i höger 3 minus 80. Krön i höger 3 minus 80. Bra. Vänster 4 plus över litet krön håll 40. Krön 60. Krön i vänster 4 över krön 80. Krön i vänster 4 över krön 80. Bra. Lyft 60, höger 3 minus över krön 80. Höger 3 minus över krön 80. Pass krön i osynlig vänster 2. Öppnar lång och nyper något vid lada. Vänster 2 minus. Öppnar lång och nyper något vid lada 50. Nyper något här vid lada 50. Höger 4 nyper 3 plus 30. Krön i osynlig höger 2 plus 80. 30 krön i osynlig höger 2 plus 80. Här har vi den. Bra. Mycket bra. Vänster 4 minus upp 50. Vänster 5 plus över krön till höger 5 plus över lyft 80. Höger 5 plus över lyft 80. Höger 3 minus 60. Höger 3 minus 60. Vänster 1 i vägskäl 30 sen. 60. Vänster 1 i vägskäl 30 här. Höger 3 150 sen. Ja, höger 3 150. Höger 3 minus över krön öppna till vänster 4 plus över litet krön 60. Till vänster 4 plus över litet krön 60. Pass osynlig höger 2 plus 50 sen. Osynlig höger 2 plus här nu 50. Vänster 2 plus över krön 60. Vänster 2 plus över krön 60. Vänster 3 minus 40. Vänster 3 minus 40. Höger 2 plus 30. Vänster 2 plus halvlång till höger 2 plus 50. Vänster 2 plus halvlång till höger 2 plus 50. Höger 5 40. Höger 5 40 här efter. Vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus 80. Vänster 3 minus 40. Höger 3 plus till vänster 3 plus halvlång nyper minus över krön 40. Vänster 4 plus 40. Höger 4 öppna över lyft. Nyper minus över krön som vänster 4 plus 40. Höger 4 öppna över lyft 30. Vänster 3 100. Vänster 3 100 här nu. Höger 4 bra Karl. Höger 4 plus över litet krön 30. Vänster 4 till höger 4 minus 80. Vänster 4 till höger 4 minus 80. Ja, höger 4 minus 80 här. Vänster 4 plus över krön 30. Höger 4 över sprätt 80. Höger 4 över sprätt 80. Vänster 3 plus lång nyper minus. Vänster 3 plus lång nyper minus 80. Nyper minus här. Bra, bara håll, bara håll, bara håll, bara håll, bara håll. 80, sen har vi ett långt krön 120. Sen har vi ett krön 30 och sen höger 4 40. Krön 30, höger 4 40. Här har vi den. Höger 5 lång förbi lada 80. Höger 5 lång förbi lada 80. Höger 4 60. Vänster 4 över litet krön 40. Höger 4 lång 50. Vänster 4 över litet krön 40. Höger 4 lång 50. Pass vänster 4 nyper 2 plus sen. Pass vänster 4 nyper 2 plus till höger 2 halvlång. Till höger 2 plus halvlång 120. Höger 2 plus halvlång här nu 120. Bra tempo Karl. Höger 2 plus 50. Vänster 4 öppnar över krön 100. Höger 2 plus 50. Bra. Vänster 4 öppnar över krön 100. Bara stå på här nu. Vänster 3 halvlång 80. Vänster 3 halvlång 80. Har vi här. Osynlig vänster 3 över litet krön 150. Osynlig vänster 3 över litet krön 150. Bara stå på. Vänster 4 över lyft 80. Vänster 4 över lyft 80. Vänster 3 minus 50 sen. Vänster 4 över lyft 80. Vänster 3 minus 50. Vänster 3 minus 50. Vänster 4 40. Vänster 4 40. Höger 3 till vänster 4 minus över krön 60. Höger 1 i vägskäl sen. Vänster 4 minus över krön 60. Höger 1 här nu i vägskäl 30. Bra. Bra. Vänster
4 minus är 40. Höger 4 nyper 3 plus över krön 80. Höger 4 nyper 3 plus över krön 80. Vänster 4 minus över krön 40. Vänster 4 minus över krön 40. Vänster 3 halvlång 60. Vänster 3 halvlång 60. Pass osynlig, höger 2 minus nyper något i vägskäl. Osynlig, höger 2 minus nyper något i vägskäl 60. Nyper något här. Bra, höger 3 plus 100. Höger 3 plus 100. Bra. Höger 6 över krön 40. Vänster 5 plus över krön halvlång nyper 4. Vänster 5 plus över krön halvlång nyper 4, 50. Höger 4 minus till vänster 4 över krön 50. Pass höger 2 lång. Vänster 4 över krön 50. Höger 2 lång 40. Pass höger 2 lång 40. Sen har vi varning. Öppen vänster 1 räck ute. Öppen vänster 1 räck ute. 30. Höger 5 minus. Bra! Över krön 80. Höger 4 minus 30. Höger 4 minus 30 här framme. Vänster 4 plus håll 50. Vänster 4 plus håll 50. Höger 4 plus håll 60. Höger 3 minus över krön halvlång 180. Höger 3 minus över krön halvlång 180. Bara stå på. Vänster 5 minus vid mötesskylt 40. Höger 3 80. Höger 3 80 sen här nu. Så har vi pass osynlig vänster 3 minus till höger 3 minus. Pass osynlig vänster 3 minus till höger 3 minus 40. Vänster 3 till höger 4 sen. Vänster 3 till höger 4 30. Vänster 3 plus 30. Höger 3 plus 80. Höger 3 plus 80 här nu. Bra. Vänster 4 50. Pass osynlig vänster 2 minus halvlång 40. Osynlig vänster 2 minus halvlång 40 här. Höger 4 plus 60. Höger 4 plus 60. Höger 1 i vägskäl 50. Höger 1 i vägskäl här nu 50. Bra, kom igen nu. Bara stå på. Höger 2 plus 30. Höger 2 plus 30. Vänster 3 minus 80. Vänster 4 plus till höger 4 40. Vänster 4 plus till höger 4 40. Bara håll. Vänster 5 50. Vänster 5 minus 50. Vänster 4 plus 30. Höger 3 minus halvlång 60. Osynlig vänster 4 minus 250. Osynlig vänster 4 minus 250. Bara håll. Förbi vägskäl vänster 4 plus 80. Förbi vägskäl vänster 4 plus 80. Höger 4 minus 30. Höger 3 minus 80 sen. Höger 3 minus här nu 80. Sen kommer höger 3 minus 30. Vänster 2 minus halvlång över krön sten in i vägskäl. Vänster 2 minus halvlång över krön sten in i vägskäl. 100. Bra, bara stå på. Krön 250. Krön 250. Pass, krön i osynlig höger 2 minus feldoserad, håll inne till vänster 4 60. Höger 2 minus feldoserad, håll inne till vänster 4 60. Vänster 4 60, höger 3 minus över krön 50. Höger 5 över krön 80. Höger 3 minus över krön 50. Höger 5 över krön 80. Vänster 4 80. Vänster 4 här framme 80. Krön 50. Höger 4 minus över krön 80. Krön 50, höger 4 minus över krön 80. Höger 4 minus över, bara stå på. Långt krön 30, vänster 3 plus över krön 250. Vänster 3 plus över krön här nu 250. Ja. Höger 5 40, vänster 4 över lyft 60. Höger 5 40. Vänster 4 över lyft 60. Långt krön 30. Vänster 3 minus 120. Långt krön 30. Vänster 3 minus här nu 120. Bra. Höger 4 plus håll förbi vägskäl. Höger 4 plus håll förbi vägskäl 60. Krön 30. Höger 4 80. Krön 30. Höger 4 80. Vänster 3 minus över krön halvlång nyper 2 plus över krön 30. 3 minus halvlång nyper 2 plus över krön 30. Nyper 2 plus här 30. Vänster 4 öppnar över krön 60. Vänster 4 öppnar över krön 60. Krön ner 80. Höger 2 plus 80. Höger 2 plus här nere 80.
Höger 2 plus, kom igen. Höger 4 minus 40. Höger 4 minus 40. Pass. Vänster 3 minus över krön. Omgående höger 1 i vägskäl. Vänster 3 minus. Omgående höger 1. Här 250. Åh, fy fan vad bra. Vänster 4 över krön. Extra lång 50. Vänster 4 över krön. Extra lång 50. Varning, chikan, håll höger. Det var här det var lite trångt. Ja. Extra lång 50, varning, chikan, håll höger, 120 sen. Ja, bara kör, bara kör. Höger 4 plus över 2 krön, håll 40, höger 4 plus 100. Höger 4 plus över 2 krön, håll 40, höger 4 plus håll 100. Höger 4 plus håll 100, långt krön 80. Sen har vi varning, chikan, håll höger. Här var det då, det är lite trångt. Ja. Varning, chikan, håll höger, 30. Krön 80 sen, 30 krön 80. Vänster 4 plus halvlång 30 krön 60. Vänster 4 plus halvlång 30 krön 60. Lyft 60 krön 60. Höger 3 minus halvlång 60. Höger 3 minus här framme halvlång 60. Långt krön 30. Bara stå på. Höger 4, långt krön 30, höger 4 50. Krön i vänster 4 minus 250. Krön i vänster 4 minus 250. Bara håll. Vänster 3 minus halvlång över krön 80. Vänster 3 minus halvlång över krön 80. Vänster 5 minus till litet krön 40. Höger 3 plus halvlång över krön lucka 150. Höger 3 plus halvlång över krön lucka 150. Bra. Vänster 4 minus 80. Vänster 4 minus 80. Pass, höger 4 över krön 40. Bromsa, öppen vänster rätt i vägskäl. Höger 4 över krön 40. Bromsa, öppen vänster rätt i vägskäl 40. Här har vi den öppen vänster ettan. Ja då! Herregud, 40, höger 4 minus över krön 60. Helvete Karl, vad grymt. Höger 4 minus halvlång till vänster 3, 30. Höger 4 minus halvlång till vänster 3, 30. Höger 3 plus 40. Höger 3 plus här nu 40. Vänster 3 minus över krön 40. Vänster 2 plus 60. Vänster 3 minus, sen vänster 2 plus här nu 60. Vänster 4 minus över krön till pass, höger 2 öppnar över krön halvlång sten inne. Vänster 4 till höger 2 öppnar över krön halvlång sten inne 80. Vänster 2 minus i vägskäl öppnar över lyft 30. Vänster 2 minus i vägskäl öppnar över lyft 30. Höger 3 minus öppnar över krön. Höger 3 minus öppnar över krön 80. Vänster 4 minus halvlång sten inne. Vänster 4 minus här framme halvlång sten inne förbi vägskäl 4. 30, höger 3 minus här nu, 60. Vänster 5 minus till höger 5, 30. Vänster 4 minus, halvlång nyper 3 minus över krön, halvlång till höger 2. Nyper 3 minus över krön, halvlång till höger 2. Till vänster, till höger 2 sen här nu. Till vänster 4 över sprätt i höger 4 minus. 30, lyft till vänster 2, öppna till krön. Lyft till vänster 2, öppna till krön. Mål i höger 4 minus. Krön 30, öppen höger 1 här. Inga bromsar.